Så nu har vi polerat hela båten, friborden och överbyggnaden. Vi har blåst av allt gammal polerdamm och polerrester. Så nu ska vi ju vaxa båten då, men innan vi vaxar båten så ska vi rengöra den. Vi kommer använda idag våran surface cleaner, isopropanolblandning. Men man kan också köra isopropanol själv och blanda. Då brukar vi rekommendera ungefär 40% isopropanol, resten vatten. Vi rekommenderar inte att köra helt ren isopropanol då vi har märkt att på vissa känsliga ytor så kan det bli lite märken av det här. Så varför vi kör surface cleaning då innan vi vaxar och inte börjar vaxa direkt? Jo, det är ju för att oavsett polermedel man använder så är det oljor i polermedel. De här oljorna kan man inte torka bort bara genom att buffa av med en mikrofiberduk eller annan duk. Utan för att få bort dem helt och hållet så använder man då den här surface cleanern. Spruta på en duk och torkar av. Och då blir ytan helt ren, vilket då gör att vaxet eller det skyddet man lägger kommer binda mycket bättre mot ytan. Och då kommer hålla mycket längre. Men som sagt, kan även ha det sagt att om man vaxar med en sån här polermaskin som vi kommer göra så kommer man ner lite mer på djupet med vaxet, med maskinen. Så att då är det inte lika nödvändigt att köra med surface clean. Men vi kommer ändå göra det ändå just för att få bästa möjliga resultat som håller så länge som möjligt. Så då, när jag kör med surface cleanern och rengör båten, då brukar jag ha en duk som är blöt och en duk som är torr. Så då brukar jag duscha på ordentligt med surface cleaner på duken. Och sen går jag med den och torkar av en yta. Och sen går jag med en ren duk efter och bara eftertorkar. Så jag får bort eventuella rester så ytan blir helt ren. Så nu är det bara att göra det här runt hela båten. När båten är avtorkad och ren då, så drar vi igång med vaxet. Här på samma sätt som när vi polerar med frioscillerande maskin så brukar vi lägga en 3-4 ärtor så här. Och då kan vara bra att veta med när vi applicerar vaxet, så istället för som med poleringen, när vi kör på 4 av 6an här, alltså på 4000 varv, då skruvar vi ner på lägsta möjliga varvet. För att när vi lägger vaxet så har vi ingen anledning att köra med högre varv, utan det här är bara för att applicera vaxet. Och då brukar vi också göra så här att när vi vaxar friborden till exempel, då börjar vi i ena hörnet, sen går vi och vaxar hela båten. När vi då har gått runt båten och är tillbaka igen där vi börjar, då brukar det ha gått en 15-20 minuter någonting. Och då kan man börja buffa av båten, torka av båten, få bort vaxet direkt. Så att, tänk på det med vaxet. Man vill gärna att det ska ligga på i alla fall en kvart, uppåt en halvtimme. Men som sagt, nu när det är sol ute, då kan man ta det lite fortare. Så en kvart, det är inget problem att torka om. Så att jag drar igång och börjar vaxa här. Och det är bara som sagt, se till att täcka hela ytan. Du behöver inte gå över flera gånger, utan bara se till att du får ett jämnt tunt lager över hela ytan. Och sen som sagt att du behöver inte ha mycket vax, utan det är snarare bättre med desto mindre desto bättre. Du ska bara få en tunn hinna så man ser att det kommer vax på. Och då blir det betydligt mycket lättare att torka av också. Och sen sista saken innan jag drar igång, så vi har den här våfflade drissan när vi vaxar. Och det är ju då för att det blir ett mönster på ytan som gör att det är mycket lättare att se vad man har vaxat. Så nu kör vi! När man vaxar båten då, med friborden runt hela vägen, så är det dags att torka. Då på samma sätt som i IPAn så kör vi 2 dukar. Då kör jag en duk för att grovbuffa, alltså för att ta bort största delen av vaxet. Sen går jag över med en duk efter för att finbuffa, för att då vara helt säker på att vi har fått bort alla rester av vaxet. Nu när vi ska vaxa överbyggnaden då, så kör vi precis som vanligt med maskinen här på alla stora ytorna. På halkskydden kan det vara bra att tänka på att är det ett halkskydd som inte är så grovt, så vaxet är ganska halt, finns det risk att man kan halka på det. Så här ska man vara lite försiktig med att vaxa. Det finns vaxer som inte är så hala som man kan lägga där. Men är det grövre halkskydd som vi har på vissa delar, då kan man bara dra på vax. I alla fall, så vi kommer vaxa hela överbyggnaden. Sen har vi ju några ytor här som där är lite trångt att komma in med maskinen. Då är det tips att antingen så kan man ta av trissan så här, dra på lite medel på trissan och gå för hand så här och ta upp emellan. Eller så kan man, om man vill verkligen in och pilla,
kan man ju köra på en mikrofiberduk så här också. Och gå och lägga på. Annat smart tips här då. Vi brukar alltid dra på lite vax på rutorna. För just vårat vax, det binder på glas också. Och då, så länge man ska bara se till så att rutan är hyfsat ren i alla fall innan man vaxar. Men så det är bara att smeta på som vanligt här. Och sen se till att låta härda en 15-30 minuter. När man har torkat av det här, det som är så nice med det här att sätta på rutorna, det är ju då att när det regnar så kommer ju regndropparna vilja liksom rinna av rutan så fort som möjligt. Så behöver man inte använda vindrutetorkaren lika mycket när det är dåligt väder ute. När man har ryckt tejpen här från relingslisten så kanske man tycker den ser lite tråkig ut när resten av båten är så fräsch. Då brukar vi ta vårat vax och dra på, skydda så det blir glansigare och så att listen håller sig fräsch längre. Sen är det så att man har råkat få någon märken och att listen är lite gammal och tråkig, så brukar vi köra med aceton på och dra på för att fräscha upp, för då smälter man ju bort en del av gummilisten så man får fram fräscht gummi. Tänk på här, aceton det är väldigt starkt så det är viktigt i sådana fall att testa på en liten yta först och se så att det funkar innan man gasar över hela listen. Sen också aceton, det torkar ut gummit, så där är det extra viktigt att får man på med aceton på listen så ska man verkligen se till att lägga vax eller något annat skydd på listen efteråt. Nu är vi klara med vaxningen. Det är riktigt bra det här, så nästa film så får ni spana in resultatet, så ger vi lite tips och tricks hur ni kan behålla glansen på båten så länge som möjligt.